Jag heter Heidi Wik och jag är vd på Tessin. Så. Och det är Johan Wennerholm som är transaktionsansvarig som jag har med mig här ikväll. Och vi kommer att berätta om Tessin och de investeringsmöjligheter som vi erbjuder. Och dels är det möjligheten att investera i bolaget, aktie, och bolaget är noterat på Nasdaq First North sedan 2021. Men sen hela vår kärnverksamhet handlar om investeringar och möjligheten att investera i säkerställda lån till fastighetsmarknaden. Så vår affärsmodell bygger alltså på att vi kopplar ihop fastighetsbolag som behöver finansiering med privatpersoner, alltså investerare som ni, och institutionellt kapital som vill investera direkt i fastighetsmarknaden. Och det är då säkerställda lån, hög avkastning och balanserad risk. Och det här sker på vår plattform. Vi har en anpassad plattform där vi gör vår sourcing. Det vill säga Johan bland annat jobbar med att hitta låntagare som är erfarna. Vi gör en gedigen due diligence, vi gör en kreditbedömningsprocess. Och plattformen gör det möjligt för oss att monitorera projekten. Men det viktigaste av allt på plattformen är att du kan gå in och läsa på varje specifikt projekt själv. Du får massor med detaljerad information och kan göra din bedömning själv om det här är ett projekt som du vill investera i. Boi, det här är en volymaffär för oss. Vi har, vår affärsmodell bygger på ett arvode för förmedlat kapital. Vi har också intäkter från kapitalstrukturer och från vår låneagentverksamhet Tessin Services. Och vad Tessin Services gör är att de representerar er om ni går in i ett lån och investerar i ett lån på 10 miljoner, så representerar Tessin Service långivarna under lånets löptid. Vi har bedrivit den här verksamheten i snart 10 år. Vi har 10-årsjubileum nästa år. Och under de här 10 åren så har vi byggt upp en etablerad och stabil verksamhet. Jag kan våga påstå att alla inom fastighetsbranschen sträcker upp en hand när jag ställer frågan vilka som känner till Tessin. Och vi är Nordens ledande digitala plattform för fastighetsfinansiering. Vi är då som sagt noterade på Nasdaq First North sedan 2021 och vi står under tillsyn av Finansinspektionen. Så vi har låntagare och för att finansiera de här lånen så använder vi oss då av kapital från privata men också institutionellt kapital. Och under de här 10 åren så har vi byggt upp ett investerarnätverk som består av 60 000 medlemmar. Vi har institutionellt kapital som ungefär 5 till antalet, men där det handlar om miljardbelopp. Och tittar vi på förra året till exempel så förmedlar vi 1,2 miljarder. Och 50% kom från privat kapital och resten från institutionellt. Nuläget ser ut så här. 1,6 miljarder har vi i vår utestående lånestock, det vill säga pågående lån. Sedan start och framförallt under de senaste 2 till 3 åren har vi förmedlat 5,6 miljarder. Och återbetalt 4 miljarder till våra investerare. Vi hade under de 4 miljarderna, på de 4 miljarderna så har avkastningen legat på över 10% när man räknar över hela tiden. Och tittar man nu på vår hemsida tessin.se så kan man se 4 projekt som vi har ute just nu. Och de ligger på 12% och 13% i avkastning. Johan kommer att berätta lite mer om dem alldeles strax.
Kreditförlusterna, historiskt låga. Vi har under 0,3%. Ni ser att vi har gjort 500 lån. De här 0,3% ligger i två stycken lån. En liten andel som inte fick tillbaka sitt kapitalbelopp. Så väldigt låga kreditförluster. Vilket bygger ju på att vi gör en gedigen bakgrundskontroll. Samtidigt som vi också hanterar om en låntagare skulle hamna i få problem. Och då jobbar vi via vår låneagent Tessin Services. Med de här mållånen så har vi möjliggjort 9000 bostäder och som sagt så har vi 60 000 medlemmar. I bolaget har vi fokuserat, vi var ett tillväxtbolag som många andra uppstickare. Förra året så ställde vi om, tog beslutet att vi skulle bli lönsamma. Vi har omstrukturerat, sänkt kostnaderna. Förra kvartalet hade vi 46% lägre kostnader än motsvarande kvartal förra året. Vi har två kvartal i ryggen med positivt EBITDA, så vi är definitivt på väg åt rätt håll. Och hur ska vi då nå lönsamhet? Många som ni var lite skeptiska, fastighetsutveckling är det bra. Men vi har efterfrågan på fastighetslån. Vi har väldigt stor efterfrågan. Och det är bra lån. Det är bättre lån än tidigare. Det är hög kvalitet. Och vad vi behöver fylla på med är bränslet. Vi har produkten, låna ut. Bränslet är kapitalet. Så förutom att vi vill utöka vårt investerarnätverk med fler investerare så fokuserar vi väldigt mycket på att få fler institutionella kapitalkällor. Och i och med att vi har en volymaffär där vi får arvode baserat på volym, vi har sänkta kostnader, så när nästa kapitalkälla ansluts så kommer det vara en väldigt fin uppsida. För vi är vana att hantera stora volymer och vi ser att vi kommer att kunna hålla en bra kostnadskontroll framöver. Så, det var om Tessin övergripande. Varsågod Johan, varför ska man investera i våra lån? Ja. Det här med krediter, det är någonting som finns i alla investeringsportföljer. Oavsett om det är de största investerarna i Sverige ner till den mindre retail-investeraren. Det är idag ett självklart inslag. Det är när vi resonerar med investerare så försöker vi förstå varför är de intresserade. Och det brukar egentligen alltid framhävas att volatiliteten i kreditens marknadsvärde är väldigt lågt. Och korrelationen mot börsen är väldigt låg. Det skapar en stabilitet i din investeringsportfölj som är väldigt, väldigt gynnsam. Det skapar utrymme för att kunna ta lite större exponering på börsen än vad man kanske hade tänkt sig annars. Idag får man väldigt bra avkastning i förhållande till den risk man tar. Vi är ute och erbjuder räntor som ligger i intervallet 10-13%. Det är historiskt sett en nivå som vi inte har sett förut. Det erbjuder en real avkastning, skydd mot inflationen på en nivå som vi tycker är väldigt attraktiv. Det här med krediter är väldigt, väldigt, väldigt intressant område. Jag har jobbat med det i 25 år på de flesta stora svenska bankerna. Det går att resonera kring struktureringen av de här instrumenten på mängder med olika sätt. Men vi har valt att göra det väldigt enkelt. Vi gör det som bankerna gör. Banker skulle aldrig låna ut utan real säkerhet. Det vill säga mot pantbrev. Det är exakt vår produkt. Vi lånar bara ut mot pantbrev. En enkel produkt som alla känner sig bekväma med. Om man jämför det till exempel med andra alternativ som att investera i företagsobligationer så erbjuder de ingen säkerhet. Det är mot blanko på
på blankobasis. Det gör att man som investerare har en annan typ av riskexponering än vad man kanske förväntar sig. När man sen väljer att gå in och titta på den här typen av tillgång, så tycker jag att man ska vara väldigt noga med vem man väljer som arrangör för de här produkterna eller de här instrumenten som man väljer att investera i. Tessin har utvärderat, tror jag, ungefär 5000 olika typer av transaktioner under de senaste 7-8 åren. Vi har genomfört 500. Vi är extremt elaka mot alla potentiella låntagare. Vi tittar bara på nedsidan. Och vår första fråga är, hur får vi tillbaka våra pengar? Hur ser plan B ut? Hur ser säkerhetsstrukturen ut? Och vi är väldigt kritiska. Flera av oss har jobbat med de här frågorna väldigt, väldigt länge. Och har sett situationer som har varit komplicerade. Och det är det vi utnyttjar i det här läget. Det jag tycker är bra med Tessins produkt, det är att minimibeloppet att investera är 50 000 kronor. Ibland 30 000. Det gör att man som investerare kan bygga en portfölj med krediter. Man kan investera i kontorsprojekt i Haparanda, bostadsprojekt i Nacka, studentbostäder i Karlstad, LSS-boenden i Jönköping, bostadsfastigheter i Ystad. Kort sagt, skapa en exponering som har en bra geografisk, tillgångsmässigt bra diversifiering. Det är också väldigt viktigt när man ger sig in och tittar på den här typen av investeringar att man har en hög transparens. Vi har en extremt hög transparens på våra lån. Vi har fullödig information som man kommer ta del av när man accessar vår hemsida. Och vi har en väldigt noggrann uppföljning på de här lånen som ofta har en löptid på 12 månader och som syftar till att skapa eller realisera värden i de här projekten som vida överstiger den investering som utförts från början. För några veckor sedan så genomförde vi en transaktion där vi... Det var väldigt bökigt på börsen. Börsen var ner 3-4%. Väldigt negativ stämning. Domedagsscenarierna dominerade. Samtidigt lanserade vi en transaktion i Trollhättan. Vi fick in 150 investerare på väldigt, väldigt kort tid. Och det visar att väldigt många investerare tycker att den här typen av placeringar är ett väldigt bra alternativ till att investera bara i enstaka tillgångar. När vi resonerar med investerare som är med i våra projekt så är det väldigt många av dem som säger att de tycker att det är kul. Det är kul att känna att man är med och bidrar i den utveckling som vi ser behov av i Sverige. Någonting som man gör mot att man får en rimlig och adekvat avkastning. Det här är ett exempel vi håller på med just nu. Det här är en fastighet som ligger i centrala Nyköping. En fastighet som är på 4000 kvadratmeter. Den är ju färdigbyggd. 4000 kvadratmeter är ju, det är ju bara att jämföra med hur många, det är 40 stycken 100 kvadratmeters lägenheter. Den här fastigheten har 10 stycken lägenheter på totalt sett 1000 kvadratmeter. Och när fastigheten förvärvades av vår kund i maj månad så var hälften av den återstående ytan vakant. Men de hade en noggrann affärsplan. De skulle fylla upp de här vakanta ytorna. De har tecknat hyresavtal med Försäkringskassan, med Nyköpings kommun och med en vårdcentral. Och i samband med det så behöver de modernisera den här fastigheten och lånar då upp till 10 miljoner kronor. Ett lån som är på 12 månaders löptid där man får förstklassig fastighetspant och en ränta på 13%. Jag tycker att alla borde gå in och titta lite grann på vad det är för typer av projekt vi lanserar.
Det kostar ingenting att registrera sig på vår hemsida och får man del av vad det här är för typ av investeringar. Och är det så att ni har intresse för det, så är det bara att slå en signal och försöka förstå mer. Men som jag brukar säga till de som är intresserade, testa med ett litet belopp, försök förstå. De flesta av våra kunder tycker att det här är ett väldigt intressant alternativ till att börja bygga upp exponering i mer exotiska produkter. Det låter jättespännande. Det låter väldigt enkelt när ni beskriver det. Inte alls komplicerat. Så att ditt råd är väl alldeles ypperligt, Johan. Titta in på sidan, förstå bättre, ta kontakt om man vill veta mer. Jag har ju jobbat med träffar, jag har jobbat med D-aktier, jag har jobbat med säkerställda strukturer med dokumentation på 200 sidor på engelska. Jag har gjort MTN-program, jag har gjort hybridkapital för i princip alla börsnoterade bolag. Det kan man absolut göra, men ibland så kan det då krävas väldigt mycket kapital för att gå in i de transaktionerna. Jag tycker en fördel med vår produkt är att den är enkel. Det är en väldigt trygg struktur där vi har egna jurister som säkerställer att vi har en dokumentation som är väldigt bra, och man behöver inte investera jättemycket pengar, och det är produkter som erbjuder en säkerhet med i fastigheter. Har vi någon fråga? Ja. Kort fråga, kort svar. Du sa att ni hade en avkastning på 10%. Ja. Är det, hur många år har ni haft det? Är det liksom ett år eller är det jättelång tid? Ja, frågan var om vår avkastning har varit över 10% över tid. Snittavkastningen beräknat från start till nu är över 10. Tittar vi 18 år tillbaka låg räntan på, eller avkastningen på 8-10. Nu ligger den på 10-12. Tack för det. En kort fråga, varsågod. Det här med 10%, alltså att för fastighetsföretag som lånar och betalar 13%, är det stabila fastighetsföretag, kan vi låna av bank eller för 5%, 6%, så det måste vara någonting. Om man har lite problem för att betala 13% i ränta, det är en väldigt relevant fråga och vi får den ju jätteofta, men det här är korta lån. Kom ihåg att det här är ofta lån som är tänkt att ha utestående under kortare perioder. Väldigt många av våra kunder har väldigt bra bankrelationer, men deras limiter i banksystemet är ofta sådana att de är svåra att utöka, och därför så kan det finnas stort värde för dem att kunna hitta andra källor som de under temporärt kan utnyttja för att göra detta. Det här gäller alla. Det gäller alla börsbolag. Alltså börsbolagen lånar idag på 10-11% utan säkerhet, fast då ofta i större volymer. Ja. Spännande. Tyvärr, vi får bryta här. Vi ska gå vidare. Tack för att ni kom hit, Heidi, Johan. Tack. Tack så mycket, och en liten gåva från oss till er.